40, eller 2019, 2024. Priset på en kamera var 2000 kronor. Priset höjdes först med 15% och sänktes sedan med 20%. Beräkna den totala förändringsfaktorn direkt nu. Så har vi den första är 100%. Addera med 15%. Så får vi 115% eller 1,15. Den andra 100%. Subtraherar vi med 20%. Den sänktes. Så har vi 80% eller 0,80. Räknar vi det, den totala nu då. Så har vi 1,15 multiplicerar med 0,80. Så får vi 1,15 multiplicerar med 0,80. Så har vi 0,92. Eller 92%. B. Jag frågar i B. Vad kostar kameran efter de två prisändringarna? Så har vi. Kostar det från första början? 2000. Jag skriver nytt pris först. Nytt pris. Är lika med. 2000. Multiplicera med. 0,92. Varför 0,92? Ni kan göra på det här sättet också. 2000. Multiplicera med 1,15. Multiplicera 0,80. Det får ni göra. Exakt samma. Ni kommer att få exakt samma. Så 2000 multiplicerar med 0,92 är 1840 kronor. Den blev mycket, mycket billigare. Nej, inte mycket. Den har blivit billigare, man säger så. Så om jag gör 2000 multiplicerar med 1,15 multiplicerar med 0,8. Det är exakt samma. Jag fick också 1840 kronor. Ni kan göra direkt på det här sättet istället. Men det var en fråga där. Ja, därför jag gjorde det också. Men annars, ni kan göra direkt. Se vilken är den totala för prisändringen i procent. Kan ni väl 100%. Så det här med den här är 92%. 92%, så får ni 8%. Så den här är den totala förändringen. Den här är totala förändringsfaktor. Och den 8% också berättar till oss att den har sänkts med 8% totalt från första början.